Ja, kommer du upp nu? Akta så, stå inte så jag kommer skjuta dig. Nej men. Han är här utanför. Tack. Vänta, jag har en idé. Kom upp. Kom upp. Nej, men din idé är dålig. Nej, jag har värsta idén här. Den är bäst. Åh, då kommer du på där är timing. Han kommer in nu. Han kommer in nu. Kom lite ner pissen. Jag grejer det. Det här var fan snyggt alltså. Det var snyggt. Shit. Vad har de för grejer? Ja, inte vet jag. De hade väl hela servern. Kontroll Alt F.